Jag brukar stanna till här och liksom försöka och se hur det känns på en liten slingbit här som är riktigt bökig och stökig och problematisk. Jag har kört här med min YZF14, jag har kört här med min Suzuki RMZ jag hade innan, jag har kört med min gamla YZ250, den här AE Edition, jag har kört med Kawasaki här. Och ja, nu är det denna. Här kan man ju verkligen känna liksom, om man kan tappa massor av sekunder här om man gör fel. Så det här är ju lite kul att testa och känna om man kan få rätt på det. Nu är ju banan riktigt sönderkörd. Så att nu är det ju verkligen att se var man sätter hjulen här. Man kommer ut där nere igen precis här va? Så att det blir upp här inne i skogen där och så tillbaka igen. Det tar inte så lång tid så jag kör ett varv här så får vi se hur det blir. Detta är som sagt inte lätt. Här är det otroligt stökigt och bökigt. Det slår hela tiden och det går upp för och det går ner för. Och man vet inte riktigt var man ska hålla hjulen och det studsar lite snett också. Bra träning detta. Jättebra.